Nu är vi igång. Åh, jävlar! Kom det folk. Älskling, kan jag få låna din mobil? Eller din dator? Det spelar ingen roll. Vi är live nu. Jag ska kidnappa dig. Jag ska kidnappa dig. Så. Varsågod. Tack. Ja, vi är on fleek höll jag på helt på hållet att säga. Hej hej Maja. Välkommen. Hur mår du idag? Hur har din dag varit hittills? Min Aspen här, hon kom och, eller kom rättare sagt, hon ringde mig och bara om en timme ska du streama? Jag bara, va? Så jag blev väckt av henne. Glöm inte att prenumerera och likea streamen. Så vi vet det. Hör vi någonting kvittande i bakgrunden? Är det min lilla sotis här som... vad heter det? Håller på med sin leksak. Nej, hallå. Ja, jag kan tyvärr inte kolla det nu för jag sitter i stream. Ja, inte nu kanske. Ja, och så typ. Tappar vi fokus. Ja. Jag har med mig Aspis idag. Det är onsdag. Det är onsdagsuppdatering. Det är Ryttefestivalens sista vecka. Så det är väldigt tråkigt sådär, kanske. Men ja. Vill du läsa det förbaskade långa meddelanden på... Oh my god, hej Lena, just där. Ja, hej. Hej, Inna. Jag har inte liven uppe. Så jag vet inte vad det med jag ska läsa. Nej, jag menar hemsidan. Jag har med nyheterna. Nyheterna, alltså. Ja. Jag menar att du skulle läsa något jättelångt meddelande som någon har skrivit. Vilket meddelande? Jag ser inget. Speluppdatering. Gissa vem som är tillbaks. Raptor. Kallade inte en comeback. Raptor har kommit tillbaka som Rizzy. Ja, det är redo för vad står det? Raptastisk nostalgitrip i Jorvikstallet. Dressyr. Är du redo att visa upp din dressyrskicklighet? Ja, det är redo för att ultimata utmaningen med det spännande loop till loop-programmet. En svindlande spektakel är nu ett permanent inslag på Jorvikstallet under Closed i skickliga ledning. Ja, vad kul. Programmet handlar inte om fart utan om precision och memorering när du tar dig igenom den komplexa mönstren och gångarterna. Jorvisisk dressyr skiljer sig lite från traditionell dressyr, men det är precis lika roligt och utmanande. Än så länge är dressyr bara tillgängligt för Star Riders. Lära upp. Ryttarfestivalens besökare har lämnat kvar skräp över hela målan och gjort Jorvik trist och smutsigt. Än behöver din hjälp för att ställa upp och få Jorvik att stråla under vårsäsongen igen. Besök henne i målan för att få ditt dagliga uppdrag. Återvinning med Bonnie. Många besökare betyder mycket skräp. Bonnie har såklart en bra lösning. Hennes uppfinning, häst, det vill säga hushållsändrings- och sakomvandlingstjänst, förvandlar skräp till skatter. Uppfinningen är inte ny, men Big Bonnie har justerat den precis lagom till festivalen. Häst kan nu förvandla skräp till vårpoletter. Hjälp till att städa upp festivalområdet och kom närmare i nästa polettbelöning. Ganska grymt, va? Du hittade Big Mon och hennes häst på festivalområdet i Måland. För att komma igång måste du slutföra introduktionsprogrammet med TEN. Exklusiva mästare. Missa inte de fantastiska färgvarianterna som är exklusiva för Ryttarfestivalen. De två holländska varmbloden och lypisanehästen försvinner 24 april. Kommer inte tillbaka förrän till nästa års Ryttarfestival. Lusitano och Andalusia-varianterna flyttar permanent till godset Silverglade. Men det sänkta priset på 40% finns bara tillgängligt under resten av festivalen.
rapporteras en spelare. Funktionen rapporterar spelaren nu tillgänglig i Australien. Denna funktion testas redan i Sverige, Ukraina och Ryssland. Om du stöter på spelare som inte följer våra chattregler rekommenderar vi starkt att du rapporterar detta så vi kan agera på bästa sätt. Kommer nästa vecka. Säljer från Sähästarna att denna hästar och bestängar välkomnar vårkänsla med helt nya färger. Jävla vad kul. Kärlek från ditt Star Stable team. Yay! Maja skriver, ja du fick dansa bugg och vals med killarna på idrotten idag. Oh, det kommer jag ihåg. Det kommer jag ihåg så jävla väl. Oh, herregud. Oh, hej, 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 Lea. Hej, hej. Välkommen. Ja, nej, men vi ska ju vara här i Målan, så frågan är om det är Målan uppe, där uppe. Vi ser det. Ja, Tam bor ju där. Bor där nu då. Nu kör vi. Men ja, nu kör vi. Jag har en gammal andalusier. Inte en gammal frysarhäst. Det ser ut som en frysarhäst, men en gammal andalusier. De finns inte. Oh! Jag har en häst. Men den ska vi inte ta nu. Vi ska ta alla tävlingar. Eller vi ska ta... Åh, jag har en häst till. Eller ett föl, menar jag. Jag fick bara skitdjur idag. Du har bra djur, du. Det var hemskt. Nej, så hemskt kan det väl inte vara. Jo. Säger han ju. Oj, jag ställde mig verkligen i en. Men nu klickar jag på det. Vilken tar vi först? Ska vi köra för mycket skräp kanske först? Mm, tar vi då. Ska du väl jag läsa? Ja, du kan få börja, för jag läste ju hela nyheten. Så ja, men visst, det kan jag väl göra. Ett andningsuppehåll här. Ja. Hej, hej Leo Aspen. Åh, tack och lov. Himla skönt att se er. Det är härligt att se att vår festival får så många besökare. Men varför blir det alltid så mycket, va? Så mycket skräp överallt. Trots alla papperskorgar vi placerar ut. Vilka jävla papperskorgar? Finns inga jävla papperskorgar här? Inte vad jag har sett. Nej, inte jag heller. Någon slängde just skräp på marken precis framför mig. Vi hade till och med ögonkontakt. Jag fattar inte hur någon kan göra så. Jag är så upprörd. Snälla, kan ni hjälpa mig att städa upp den här röran? Ja, varsågod. Ja, okej, det var tydligen grönt igen. Tack så mycket. Nu kan jag koncentrera mig på att klura ut hur många papperskorgar vi behöver per person. Men det finns alltid nedskräpare som vägrar att hålla i sina matförpackningar och liknande skräp tills det hittar en papperskorg. Så jag skulle behöva lite mer hjälp om ni är lediga. Mhm. Okej, Då blir det blått. Ska vi ta det då? Ja, det kan vi göra. Jag ska bara läsa. Hej Maria, hej hej. Allt bra med er? Jag kommer lyssna på er i bakgrunden, tvättar och är på jobbet. Åh, vad mysigt. Jo då, det är bra med mig. Vaknade av att Aspen ringde mig. Jag bara, ni vet att jag ska streama om en halvtimme. Eller om en timme. Jag bara, helt nyvaken. Men annars är det bra. Hur är det med dig, Stumpan? Jo, men det är väl OK. Mm, ja, det är bra. Det rullar på. Det rullar på. Nej, men jag tog det blå uppdraget. Jag hoppas på att det är bra med dig, Maria, och att du har haft en bra jobbdag. Hej igen. Hjälper ni mig att städa festivalvägarna genom att plocka upp skräpet som börjat hoppa sig? Ja. Kan man väl göra. Vänta, vad är den andra grejen? Ska vi börja med det kanske? Jag kan börja med skräpet först. För det känns som att hon pratade om skräp, så tar vi skräp. Ja, vi tar skräpet först. Jag ska hit bort. Springa bort åt alla olika ställen. Och nej, det var det här som var förra året. På sista... jag tryckte på någon annan move. Vissa grejer är ju lite som förra året. Det är ju det. Det är 6 stycken vi behöver... vad heter det? Behöver... plocka.
Åh nej, åh, oh, fryslagg. Jo, är det fryslagg. Men vad är min den där nu då? Jag är ute och cyklar och springer någonstans. Vart är jag, vart ska jag och vad är där nere bara? Så, och så har vi två stycken där då då. Eskin, ja. Kan jag få lite knaffe? Jag har inte druckit mycket kaffe än. Ah! Så, nu är jag klar. Älskling, inte smaskig-maskig. En sotis, måste du hålla på med den där? Det är ju bra rulle. Bra jobbdag. Den började för en och en halv timme sedan och avslutar imorgon klockan 17. Jag lider med dig. Men helt okej. Än så länge. Lagat mat, ätit och nu tvättar sen till... Nej, tvättar sen lite tv. Ja, men det är ju skönt det. Förlåt att jag liksom typ stammar där, vet inte vad det är som sker. Tack för att ni hjälpte oss att göra festivalområdet finare. Ja, varsågod. Ska jag ta nästa tärn så kan ju du ta nästa person. Ja, kan jag göra. Du kom precis i tid. Jag är jätteupptagen med att göra festivalen så perfekt den bara kan bli. Men jag klarade det inte själv. Kan ni gå och välkomna ingenjören som ser lite excentrisk ut där borta vid metallhästen? Tack. Jag visste att jag kunde lita på er. Ja, Big Bonnie är här. Ja, men hon är ju lite speciell. Ja, hon är ju inte alls kan handskas med henne. Hon är ju uppdaterad och söt och fin. Aj. Krafs. Krafs. Oj, hela Jorik, har den här katten tagit vägen? Åh, jag har sällskap. Hallå. Det där skulle typ komma av och jag bara, tjockis, vad är du? Picknickar, tävlingar, föl som ligger på fälten. Ryttöversalen pågår för fullt. Jag antar att ni är här för att höra om mitt bidrag till den. Älskling. Har ni sett allt skräp som ligger utspritt runt om jord på Jorvik? En del av det här kanske är sopor. Men för dem med skarp blick kan sopor förvandlas till rent guld. Eller ja, kanske inte guld, men du fattar poängen. Och ni återvinningsprodukter till den här rackaren här borta får ni på vår poletter i utbyte. Visst är det toppen? Det är viktigt att vi tar hand om planeten och använder det vi har. Och just det, ja. Ser ni min katt Krafs så kan ni väl vara snäll och be henne komma tillbaka hit. Krafs! Var är ni? Eller du, min lilla sopkatt. Ja, det var allt. Hur gamla är ni? Jag är 2 år ifrån 30. Hon är ett år ifrån 30. Ja. Yes. Tänk inte se mer. Ja, det gjorde vi stallet vi ska till. Men vad var det man kunde få ifrån Bonnie? Det var ju en pant för att få vår palett. 5 pant för att få en vår palett. 10 pant för att kunna få 2 paletter. Jag tycker att det ska vara tvärtom. Och sen så här, 20 pant för att kunna få 4 vår paletter. Ursäkta. Det är väldigt mycket. Det är väldigt mycket pant. Det är väldigt mycket pant. Det är aj! Men panten. ska vi åka till Jordbruksstallet då? Jag pratar med Lily Bones. Tack så jättemycket. Andrea, välkommen. Hur mår du idag? Och hur har din dag varit? Sotis. Du är fett jobbig. Sluta. Nej. Ja. Ska du välja? Vad känner du för?
Ja, kan väl ta henne eftersom att du pratade förra gången. Mm. Hej Aspen, kan ni fatta? Raptor är tillbaka! Och jag vet inte riktigt vad det var som hände där. Men hon är ju själv rappare, så jag förstår att hon verkligen fangirlar. Ja, men verkligen. Saltis! Kan du sluta vara jobbig? Det där ser jättefarligt ut. Oh! Oh, han har med sin varg också. Takira. Ding dong. Eller ding dong. Där är han. Håll min hand. Jag tror jag kommer att svimma. Raptor, tillbaka från min inresa. Tillbaka från spela rap. Go! Rappa för oss, Raptor. Rappa för oss. Ett med respekt. Jo. Tack alla. Raptor har legat på is, men hans rim är heta precis som eld. Jag är inte Raptor längre. Kalla mig Risen nu. Min hypade vers lär dig. Lär jag dig ir nu. Jag tar det coolt. Vem tror du kallar för en fördetting? Jag spottar mina rader snabbt. Jo. Känn vilket fett ting. Jag kan inte rappa, men det var ju bra. Extra nummer! Extra nummer! Solen går upp, hej yo! Raptor vaknar, hej yo! Jag heter Risa nu och mina beats kommer från Isaiah. Risa verkar tappa sin flow, yo! Nej, Raptor, jag menar Rissi. Det är perfekt. Du är... Det kom skön kvalitet, jo. Åh gud, där kom du att spela för ingenstans. Rissi drar. Hon svimmade. Oj då. Shakira, arro. Arro. Lever hon? Hon ligger på marken. Bra, skriver från mammas konto här. Aha, men det är lugnt, ingen fara. När jag spelar brukar det alltid vara några som diskuterar mot en vuxen att man är för gammal för att spela Starstreamer. Men blir lite irriterad, vad gör det vilken ålder man har? Ja, alltså det är ju lite lätt irriterande att liksom yngre än vad vi är, som är vuxna. Du är vuxen, du får inte spela. Och alltså det blir jätteirriterande. Man bara, men ursäkta, men jag får spela det här om jag tycker om att spela det här. Alltså, ålder ska inte spela någon otroligt roll. Det är ska finnas en gräns att man ska sluta spela. Det finns så många vuxna, det finns ju med äldre personer i världen som sitter och spelar dataspel. Mm. Alltså, jag tittar på en amerikansk gammal tant som sitter och spelar såna här fantasy RPG-spel och sånt. Hon är jättehäftig. Mm. Och kom inte då säga att man inte, bara för att man är över 18 eller vad man nu är, att man inte får spela längre. Ja, alltså ålder ska inte spela någon roll. Det här spel som många andra spel kräver också att man kanske har lite förstånd också, för saker och ting kostar ju pengar i det här spelet. Precis. Det är liksom, det är för 13-åringar, ja, men det är liksom, här spelar liksom ingen ålder någon roll i det här spelet liksom. Hur länge kommer ni ha live? Ingen aning, utan vi kommer ha live så länge vi orkar och vill, helt enkelt. Just nu är det onsdagsuppdateringen. Jag vet att vi ska gå igenom uppdateringen, det är det den här liven går ut på. Varför heter han fortfarande Raptor och inte Rissi? Man har väl inte ändrat det. Man kan inte. Rissi! För alltid! Nej, hon ligger där nu. Vakna! Hoppa på henne. Ja, nu var det inga fler. Det var allt som tydligen kom. Jag försöker studsa liv i henne här. Ja, jag ska ta en liten bild på Raptor här. Har jag tänkt. Jag ska ställa mig bakom och ta en snygg bild också. Jag tänkte att jag skulle ta en bild på honom och jag stod i vägen tydligen. Ja, så står en Clara Shadow. Ja, men du kan ju ta bort alla spelare, kan du göra. Nu försvann hon, så det är
Du bara, men hallå, då kommer ju du mitt i allt här också. Ja, men hallå, jag ska så, varsågod. Jag går min väg, hejdå. jag spelar och är äldre än er. Jag bryr mig inte utan spelar för att jag tycker om spelet. Ja, men alltså jag är precis likadan Mia. Så, eller Mia, Maria. Nu blev det ett helt annat namn. Hej, förlåt. Men jag spelar också för att jag tycker att det liksom är mysigt, det är roligt. Det är liksom kul på det sättet. Men liksom, jag tycker om spelet, jag har spelat det så många år så att jag är liksom bara helt fast vid det här. Saken. Men jag känner också det här att vissa kanske har den här konstiga för de som älskar att spela exempel Roblox och Minecraft och sånt. De tror också att det är för barn. Bara, ja, men nej. Det finns så många som typ lägger ut, som är kanske 30, över 30 år som spelar det och gör videos om det eller ha servrar med sina vänner. Man är så trött. Ja, precis. Dessa hästar försvinner inför nästa onsdagsuppdatering. Så är det så att du inte har råd eller inte vill köpa hästarna just nu, så kommer de att komma tillbaka inför nästa års ryttarfestival. Så nästa, när ryttarfestivalen kommer komma tillbaka nästa år igen, och då kommer de här att komma tillbaka. Så ni behöver inte vara oroliga att de försvinner för gott, utan de försvinner och kommer tillbaka nästa år igen. Så har ni inte köpt dem så kan ni kolla in dem om ni vill. Jag har alla förutom den skickförare. Jag har alla. Ni har köpt alla. Det är ingenting som har kommit in i... Nej, här är likadant sen innan då. Och det är liksom massor med gammalt och äldre och sådär. Nej, du kallar mig ju för Mia. Jag kanske ändrar mitt namn på YouTube. Ja, jag kanske får göra det. Jag vet att du heter Mia och jag kallar dig för Mia. Det brukar jag absolut göra. Men liksom min hjärna blir mindfuckad när det står Maria. Så jag bara, Maria, Mia, Maria, Mia, Eva. Och här är inget nytt heller. Här är ju gammalt som innan. Det här är ju det som är nytt. Blomsättet här och persikofärgade. Och sen är det liksom gammalt liksom. Så. Det är morgonköp klockan 19. Ska vi försöka köra så många tävlingar vi orkar här innan vi drar till månaden? Ja. Eller ska vi köra den vanliga och grupptävlingen och Sabine först? Jag tänker det. Jag körde en tävling här i vad heter det? Jag körde en tävling här i natt, men det var den här elittävlingen som man kör som grupp, men jag har inte kört grupperna eller någonting, utan jag har bara kört den som är solo. Sen måste vi testa den här loop the loop träningen sen också ju. Ja, ska vi köra den först kanske? Ja, vi tar lila övningen här så får vi se vad det är. Oj! Bra, du gör det för lite träning. Den innehåller allt roliga jordvisiska dressyr med extra vägledning för att följa mönstret. Nu ska vi se här. Nu ska vi se hur det här går. Eller hur, är det samma eller kommer det vara annorlunda så man kommer vara helt förvirrad? Det måste ju vara annorlunda, så är det ingen vits med det. Jag har ingen aning. Duga. Wing. Oj, kort galopp. Oj, det börjar med kort galopp direkt. Aha, och så ska vi höger här. Och höger. Oh, shit, vad tätt det var där. Åh nej, nu är det trav och... Jazaza. Alltså, det är ändå kul ändå, fast det kommer ju ta tid att memorera den. Ja, tjena. Jag kör ju inte liksom den egentligen. För jag tycker inte om den, för att jag får så... ja, men jag har ju liksom minne som en guldfisk. Så jag måste köra träningen, jag vet inte hur många gånger innan jag ens typ förstår. Oh boy, nu var det här trav igen. Men gud, vänta, var ska vi nu? Jaha, ska vi hit igen? Det har varit en mindre volt fast i trav. Gud, vad förvirrande. Ja, vad tror du? Jag liksom kommer typ inte förstå
jack shit. Och nu, och nej, full galopp. Nej, galopp. Nej, nu fick jag avdrag. Åh, herre, ska man ha full galopp här? Nej, ja, det är mellan galoppen. Nej, nej, mellan galopp, då är det ju kort galopp. Jag menar. Jag fick avdrag för att jag kort galoppade när det skulle vara trav. Herregud. För att jag saktade av, men min häst vägrade sakta av. Det här kommer ju ta lång tid innan man lär sig det här, du. Mm. Det är kul att den kommer vara permanent, som någon skrev. Då kan man ju ha alltid värd att träna här sen. Jag känner att jag har någonting annat roligt att spela än att göra bara levlingen. Kort galopp och så var det trav och nu är det in. Hallå, gör galopp nu då. Så är jag. Dumma häst. Jag ska strax kolla kommentarerna, eller vad säger jag, vad ni har skrivit, men jag måste komma in i mål. Det värsta är när till exempel nioåringen säger att någon är för gammal för att spela. Egentligen får inte ens du spela för att du är för ung. Ja, men typ. När de som säger så dumma saker, det är de som saknar förstånd. Det är de som egentligen har fel. Mm. Ja, men precis. Det är inte precis som att vi säger till någon som är yngre för att vi vill hålla på och hoppa på folket. Att det får de faktiskt reda ut själva så länge man inte håller på och hoppa på någon annan. Ja, varsågod. Det är bara ännu dummare. Du får läsa. Vä? Eller klickade du dig förbi? Jag råkade. Du är grym på loopar. Ni är grymma på loopar. Se till mig när ni känner för att testa den skickligheten. Testa din skicklighet. Jag vill inte göra det, okej? Jag känner mig inte redo än. Jag kommer att förlora. Jag kommer att gå hit och öva några Jag ska gånger. Bara kolla vad det är för... Okej, det är ingen vårpolett. Det är därför inte jag kör... Varför jag inte kör dressyren i spelet när den är här är för att ett, man får 500 XP, ja, till hästen, men man får inga vårpoletter. Det är därav att jag inte gör den, för att jag tycker inte att det är någon mening med att göra den om man inte får vårpoletter. Men det är min åsikt, det är, alla andra kanske tycker olika, men det är min åsikt i alla fall. Så nu har jag sagt det. Det är min, ingen annan. Nej, men jag tycker det är ett roligt avbrott om man ska ha levelingsrunda. Då kan det vara roligt att bara öva dem. Ja, men precis. Kommer ni ha lär i minst 30 minuter till? Vill veta för ska äta middag? Ja, då, vi kommer nog att köra mer än 30 minuter. Det kommer att bli en timme. En timme eller två. Jag vet inte, vi ska i ta oss igenom alla tävlingarna här i alla fall. Och göra stigen också. Ja, göra röda snarstig, vi ska göra tävlingar, vi ska köra champ, vi ska, ja. Det är liksom inte nu, alltså vi brukar, när det är onsdagsuppdatering så brukar vi göra uppdateringen först. Och är det så att det är, alltså att det inte är så mycket som har hänt i... alltså under alltså uppdrag under onsdagsuppdateringen så brukar vi fylla ut det med att göra tävlingarna på Ritterfestivalen. Om det liksom är en vanlig onsdagsuppdatering när det inte är något evenemang igång så brukar vi fylla ut det genom att vi kör tävlingar eller gör någonting annat eller gör någon lek eller något sånt där. Så vi brukar alltid fylla ut dem. Vi brukar streama i max 2 timmar. Det är som maximalt. Och så ibland blir det en timme beroende på vad vi ska göra efter och sådär. Det är liksom, det är lite som vi känner för att vill vi köra längre, då gör vi det. Är det så att vi vill köra kortare, ja men då gör vi det. Nu är Aspis ledig idag, så jag är bara glad. Och hon är min personliga veckaklocka. Nej, men jag sa inte så mycket mer igår, så jag tänkte så att jag tänkte, ja men då är det säkert spikat det då, för att jag bara... trött igår. Jag vet bara, det är så bara, yes, hjärta, och så somnar jag. Ja, det så. Martin bara, du ringer. Jag bara, vad gör det? Helt förvirrad var jag bara, med. Vadå, ringer du? Jaha, yes, peace, ja. Hej.
helt förvirrad och liksom bara typ morgontrött och bara Umma, häck. Kan jag hoppa över? Så, tack. Kamsi, kamsi. Fast jag dubbelhoppar så... Kamsi, kamsi. Kiksten, blixten. Och så kör vi andra. Vi kör alltid den elittävlingen först, för den är fan jobbig. Mm. Jag ska bara... nu går min häst upp i level. Ja, jag gjorde min med. Jag får ta det först. Men jag... Alltså det som är grejen är att varför jag tog blått först, det var inte den blåa nyansen på klubboutfiten vi skulle ha. För att jag tog fel bild. Det var den röda vi skulle ha från början, bara att det blev fel av mig. För att jag gjorde i ordning en bild för att jag hade en blå outfit på en häst. Och bara, men den här blir jättefin att kunna ha lägga upp på Instagram. Och sen bara, vänta lite här, det här blev ju jättefel. Det ska vara den röda saken. Nah! Så det är den röda outfiten som är på Instagram nu och är på Discord. Det är den vi kommer ha som klubboutfit. Jag inte vet om det. Den är fastställd och klar. Den är liksom... Jag har fast den nu, så att det är liksom... Och sen har jag... vad heter det? Jag har arbetat lite på vår klubblogga lite grann. Så att nu är den lite mera, man ser lite mera, den är lite mer detaljerad. Det är samma liksom ikon och allting, det är bara att jag har lagt in en liten färg så att det ser lite bättre ut. Nej, det var inte den jag skulle ta. Jag kör banhoppningen sist. Jag tog elit nu först. Det var ju den jag gjorde i natt, ja. Mm. Vad har ni för er just nu, ni som kollar? Har ni någonting roligt för er, eller äter ni mat? Och vad äter ni för gott då? Nej. Jag har typ bränt mig i gommen så att jag har ett sår i gommen som gör svinont. Det är kanske därför jag läspar lite telefon. Jag har bränt mig i vänstra sidan utav min gom. Det är så jävla ont. Aj. Jag har inte ätit någon kvällsmat än. Jag har bara druckit kaffe, det är det enda jag har gjort. Jag har inte ätit någonting annat än. Jag tänkte att jag skulle göra lite soppa sen. Ja, mumsigt. Sen ska vi göra något kött... Jag känner att jag vill bara ha det lugnt, för det har varit lite så här... små grejer på jobbet som gör mig lite irriterad och sånt. Så jag känner att det inte var komplicerat nu när jag har min enda lediga dag den här veckan. Det ska bara gå smidigt. Ja, men jag förstår det. Att det ska gå smidigt och sånt där. Så. Nej, men alltså jag vaknar ju garanterat sen så har inte jag kröjt ur sängen förrän senare. För man har varit i ett tillstånd att man kände att jag vill ingenting idag. Idag är jag trött precis allt. Mm. Tog tid innan jag överhuvudtaget kom ur. Ja, men precis. Ur allt. Hej Helena, hur mår du idag? Hur har din dag varit? Välkommen in. Såg att du skrev precis. Oj, aj. Åh, hej och är det så att ni har hästar som ni inte vill levla? Levla dem nu. Jag sitter på en gamling nu som jag är sådär halvt såhär, vill inte levla den, precis. Spela Star Stable, det gör du rätt i, Maja. Det gör du rätt i. Det är snart 10 minuter kvar tills kämpet börjar. Hallå? Som sagt, den här sneakbike-tävlingen med Mark, den är lila. Det var den förra veckan också, så den här kan du göra om och om igen. Hur många vill? Och hör ni någonting i bakgrunden? Är det min man som pratar i telefon? Ja, nu fick jag upp 10 minuter kvar. Jag sa snart 10 minuter, men nu kommer den upp för mig med. Oj, vi har en engelsktalande här. Jag kan ingen engelska, tyvärr. Min man kan engelska, men inte jag.
Oh, I speak English. Whoops. Jag talar inte engelska, tyvärr. Gjorde köttgryta med ris och grönsaker, men vet inte hungrigt, så blev kaffe middag. Kaffemiddag. Gjorde köttgryta med ris och grönsaker, men var inte hungrig, så blev kaffemiddag. Nu så är det disk innan tvättdags igen. Oh. Du har ju mat sen när du blir hungrig. Ja, eller hur? Kaffemiddag har aldrig hört på talas. Ja, bara inte bli surt för magen. Man får inte dricka på fasten med magen. Det gör ju så ont i magen efteråt. Jag dricker kaffe utan någonting att äta. Klarar din mage av det? Ja, gud ja. Jag har gjort det så många år. Sen jag började dricka kaffe. Alltså det roligaste var att jag började dricka kaffe som 14-åring. Det var för att jag var på Island. Det här är många år sedan. Det är väldigt många år sedan. Jag var på Island som sagt. Det var pisskallt. Alltså det var under vinterhalvåret. Så jag satt ju liksom i typ overall på den tiden. Och vi hade islandshästtävlingar. Och då var det sån här... unghäst kval eller vad det nu var för någonting. Alltså de visade upp unghästar som skulle säljas helt enkelt. Och jag vill åka dit för jag vill kolla liksom hur det ser ut. Och det var liksom... Var det då du skaffade Grafik, va? Nej, det var året innan. Året innan Grafik. Ja, alltså det var så kallt och det var inte inomhus utan det var utomhus på en ovalbana. Så vi satt ju liksom i gräset mitt i vintern liksom. Och då tänker liksom, Island vinter, det är typ 20 minus, om inte mer. Och det enda är att Island vet inte vad varm choklad är. Eller vad te är. För de vet inte, de dricker typ bara kaffe. Alltså det är liksom 10-åringar som dricker kaffe. Det är det som är grejen. De vet inte vad te är och de vet inte vad liksom... varm choklad är. Så att jag bara, hur ska jag bli varm? För jag fryser utan bara liksom pipsvängen. Alltså jag var jättekall. Mamma bara, ja men ta lite kaffe, mycket socker och mycket mjölk. Så lär du nog bara smaka socker. Och det var där jag började dricka kaffe. Och då var det liksom att det var lite kaffe, mycket mjölk och mycket socker i början. Sen trappade jag ner på sockret. Så jag tog en istället för typ 7 sockerbitar, så tog jag liksom farinsocker för det skulle vara lite bättre. Och så typ 2 stycken och sen blev det en och sen blev det ingenting. Och så är det nu för tiden så dricker jag bara liksom havremjölk med kaffe. Och då är det väldigt mycket, mycket mjölk fortfarande, men det är ändå liksom hälften hälften. Men det var så jag började dricka kaffe. På Island, svinkallt, 20 minus. Jag var tvungen att dricka kaffe fast jag egentligen inte typ tyckte om det. Så det var typ bara socker. Helt. Jag kan leva på svart kaffe en hel dag utan att äta något. Och jag älskar stark kaffe. Vissa klagar på mitt kaffe även fast det är har mjölk i. Oh. Det beror ju lite på vad det är för arom och hur mycket man doserar. Och hur smakrikt det är. Mm. Jag kan dricka svart kaffe, det är inga problem, men magen blir sur om jag dricker för många koppar. Jag har också börjat dricka kaffe när jag var väldigt ung. Mm. När jag bytte högstadieskola i sista året i nian, då tänkte jag, det var en termin, då fick jag pendla sista halvåret. Mm. Då var det ju upp tidigt på morgonen, då var jag ju tvungen att lära mig att tycka om kaffe. Annars skulle inte jag klara dagen. Alltså, drack jag termosvis med kaffe. Det var rena missbruket. Jag tänkte mig att jag tar den här... För det var Måland, eller hur? Ja, Måland stället. Nej, men alltså var det Måland kämp, menar jag? Mm, ja, precis. Det stämmer. För det är 5 minuter kvar nu, så att jag tänker mig att vi... ja, precis. Nu kom det liksom upp att man kan anmäla sig. Så jag tänker mig att vi kör det där nu. Och så kör vi... resten sen, liksom efter... Yes.
Men så var det jag började liksom dricka kaffe. Det var att ja men köra så då. Det var inte gott i början, det var det verkligen inte. Men som sagt, Island hade inte den funktionen att liksom, ja men alltså när mamma frågade, de kan ju lite svenska, det kan de, men de pratar ju mer isländska och isländska, förstår man inte vad det liksom, vad de säger, då kan det vara svårt att förstå isländska för det är väldigt, liksom, kan vara väldigt grovt. Men isländska, det är väl lite som det här för språket också. Det är lite så, det är gammalt språk. Det är Ja, så, det är typ som att man pratar i en helt annan tid. men lite så. Men det är jättemysigt. Vi har ju en, mamma och jag har ju en gammal kompis som heter Gudmundur. Alltså Gudmundur. Men han kallas för Gummi. Och han kommer ifrån Island. Han är född på Island. Han pratar väldigt bra svenska. Det kan jag ju inte säga någonting emot. Väldigt bra svenska pratar han. Även om han pratar med en brytning på isländska. Och han är jätteduktig på, alltså han har vunnit så mycket liksom SM, VM, Nordiska mästerskapet i islandshästar. Och då har han ju kört 5 gånger, och 5 gånger är ju flygande pass. Och varför det heter just flygande pass, ni som kanske inte vet så jättemycket om just islandshästar, ni som tittar. Flygande pass är att om du ser en häst från sidan så går det så fort att det ser ut som att hovarna flyger i luften. Det är därför det heter flygande pass. Och han har ju Det är vunnit. typ två upptrappningar av tölt, sen pass och sen flygande pass. Ja, Eller typ. det Alltså, är fortare. alltså islandshästar har ju antingen 4 gånger eller 5 gånger. Beror helt och hållet på vad de är för, liksom. Vad de är uppvuxna med, liksom. Så att han är, jag har liksom både tränat för honom, Vin och jag har tränat för honom ett antal gånger. Och han är jätteduktig på det han gör. Och han hade en sån här, ung häst som skulle visas upp. Och det var då vi liksom började lära känna honom och sådär. Och jag var mellan 12 och 14 år typ. Och då var vi där med ett helt gäng, så det var inte bara jag och mamma, utan vi var där med några kompisar också. Och de var ju verkligen så här, men vad är te? Är det vatten med någon sockerört eller något sånt där? Så de blev så här Det som ett var fågelholk. alltså, ni var på någon klinik som det heter va? Ja, typ. Klinik Ja. för unghästar, typ. Fast de skulle visa upp unghästarna, rättare sagt. Alltså de frågade, de såg verkligen ut som en fågelholk och bara, vad är te? Vad är det för någonting? Hä? Vi dricker bara kaffe i vår släkt här. Så det var ju liksom, man bara, okej, nej men det är ju tepåse. De bara, vad är tepåse? Så mamma var ju tvungen att googla fram det och liksom visa för dem att så här ser det ut. Det här är te. Och de bara, vi har bara kaffe, så det får bli kaffe med mycket mjölk och mycket socker då. Ja, kan man säga, kulturkrock, Ja, men deluxe. typ verkligen. Vanlig kopp, jag drack typ 6 koppar för att hålla mig vaken, men somnade ändå. Oh. Oj. Min gamla travare var passare, så det var därför hon fick sluta på travet. Men snacka om att det gick fort. Ja, alltså flygande pass går extremt fort, det kan jag ju lugnt säga. Vi köpte ju mammas häst, alltså Rodney, eller Hy Rodney, för hon stavas ju med HR, men kallar för Rodney. Hon är ju född på Island. Och mamma var ju och provade henne. Det var ju samma sak med Grafik. Jag har inte kvar Grafik idag för att hon var alldeles för stark och var alldeles för liksom, hård i munnen och stack med mig hela tiden. Men mamma var ju och red henne för att kolla om hon var bra för mig och då var hon jättesnäll. Men hon blev väldigt dum i huvudet i slutändan. Jag vet inte om det var något fel på henne eller någonting. Ja, men hon Någonting. försökte typ kasta av dig och när Ja, du skulle gud ja. hoppa Flera så gånger. flög du, sånt tror jag. Ja, jag var ju som en flygande vante liksom efter henne. Det var många gånger hon kastade av mig och bara sket fullständigt att jag låg där och hon bara stack liksom. Så att mamma sa det att alltså, det slutade med att hon var ju min. Men det slutade med att jag gick inte ens ner till stallet. Alltså vi hade 5 minuter till stallet där vi bodde innan, uppe i Stockholm. Och det liksom, jag gick inte ens ner. När jag kom hem från skolan gick jag direkt in på mitt rum och sen var jag där. Mamma och pappa kom fram till mig och bara, det är något som inte stämmer med dig. Du brukar alltid liksom bara, jag kommer snart, jag ska bara ner till stallet och rida min häst. Och jag bara, jag vill inte se den här hästen där. Ni kan sälja henne, jag vill inte ha med henne att göra.
För hon är, alltså hon är, jag blir rädd för henne. Jag var väldigt rädd för henne. Då, på den tiden. Jag kunde säkert ha klarat av henne nu. Men då kunde inte jag klara av henne överhuvudtaget. Så vi var tvungna att sälja henne. Men Rodney, som mamma köpte, vi köpte henne som 4 gång. Hon är 5 gång. Hon har alltså gått ut som blir 5 gångare. För att hon har, alltså 5 gångshästar har en knackande galopp. När man galopperar på hästen så gör de automatiskt att de går upp i pass. För att det räcker med att man lyfter, för att när man ska få en häst att passa så måste man göra det från galopp. Så att de galopperar och sen lyfter man lite på tyglarna, då går de direkt upp i pass. Och det var det som hände med mammas häst. Och vi bara, men hon är ju 4 gånger, hon har bara skritt, trav, galopp och tält. Men nej då, hon har pass också. Så hon har blivit 5 gångare nu. Min häst Viner, han är ju 4 gångare. Han är ju 4 gångare. Han har inte pass, han har ju grisepass som det heter. Men det är en blandning mellan tölt och pass liksom. Men han är inte 5 gångare, han är 4 gångare. Han har en pappa som är grov, väldigt grovlik Viner överlag. Och han, jag skulle ju liksom tävla med honom, det här var också ett herrans år sedan. Jag skulle tävla, stod vi liksom och typ pratade med hon som hade Smäri då, som är Viners pappa. Och stod vi och pratade en stund och sen skulle jag typ ta Viner för att jag skulle iväg och liksom förbereda honom inför tävlingen. Och mamma bara, du har tagit fel häst, det ser du va? Jag bara, va? Nej men det här är Viner. Nej, det där är Smäri. Så jag var tvungen att kolla liksom under och se om man hade djuret kvar eller inte. Alltså på killar. Att han inte var kastrerad. Mm. Och han var inte kastrerad. Så jag bara, förlåt. I'm sorry, förlåt. Kom Viner, nu går vi. Så jag tog liksom Smäri istället för Viner då. De är väldigt lika. Men om du hade slutat om du hade ridit på Smäri. Ja, men han är jättesnäll. Han gör, alltså för att vara hing så är han jättesnäll. Jo, ja, men det kan ju vara lite annorlunda när det inte är samma häst. Och vet man, oj, nej, det här är inte samma hjälper som jag brukar ge. Men så är det. De är väldigt lika med en viss tid. Alltså, nej, jag vet inte om det är när det är sommar eller när det är vinter. Jag kommer inte ihåg. Men det är i alla fall någonstans där som de är väldigt lika varandra. Det är lite sjukt, men Vina har ju fått, Viner är ju min häst IRL. De har ju, han har ju fått pappas gener med tölten. Han har jättefint tölt och sådär. Så det är ju bra det. Men det var ju inte riktigt det här vi skulle prata om. Vi spårade ut lite. Du läste bara hälften jag skrev. Så kanske därför du inte förstod mig. Jo, det var säkerligen därför. Du, det är lätt hänt när man är typ halvt nyvaken och gör stream och man hjärnan bara fattar inte. Åh, gud. Ja, det är inte lätt alla gånger. Det händer. Jag ska ta mina djur. Nej, jag måste kidnappa dig först. Jag vet inte, så du en av, så jag trodde du var här uppe för jag såg inte dig där nere. Där är du. Vem kidnappar först? Jag. Du sa att du skulle göra det, så det lät jag bli. Jag ska leta efter mina djur. Ser du någonting, gubben? Nej, fan, jag är en gubbe. Du är en gubbe. Titta på det. Jag ser inget. Om det är någon som är gubbe så är det nog min fästman närmare det. Du, vi har en irriterande kissemisse här bakom som skriker och hör sig, så att förlåt för det. Men jag har en katt som jobbar. Men vart är mina 2 andra djur då? Hallå? Jag har bara 2 djur idag. Eller var det för att jag tog 2 djur för att jag hade 2 kor förut? I natt.
Det kan vara kanske därför jag har bara två djur. Jag vill inte göra specialtrick. Kan du sluta? Min har inte specialtrick för den är för gammal. Men den är för åldrig. Den är för åldrig. Vem var det som skrek? Åh, varför kan inte bli detta här? Jag fick alltså bra djur idag. Shooting. Shooties. Alltså det som grejen var att jag gjorde till och med den perfekta grejen att jag körde Sabinas tävling i natt för att när det laggar så mycket så kan man inte köra den tävling. Nej. För att man förlorar hela tiden. Så jag har gjort den här delen. Jag gjorde den i natt. Soti, sluta! Det är lite jobbigt nu. Och har ni missat så finns det faktiskt en butik här. Vid dansgolvet. Men jag har typ tagit allting här. Men där finns det också. Soti! Sluta! Störa mig nu. Tack! Ja, sluta. Lägg ner. Behöver inte vara jobbig, gubben. Nej. Prata, moster. Han pratar så otroligt mycket. Alltså. Hur många katter har du och vad heter de? Katter har jag bara en. Mamma och pappa har en också. Mammas och pappas katt heter Doris. De hade en till som heter Harry, men han blev överkörd tyvärr. Han var inte så intelligent där. Jag har en kissekatt, men ibland låter det som att jag har flera. Vi hade en gammal kissekatt som hette Findus förut. Men han var ju tvungen att ta bort. Då han blev 17 år gammal och hade 4 olika sjukdomar i sig. Han hade hypertyreos, anorexia. Jag visste inte att en katt kunde ha anorexia. Och så var det 2 andra grejer som han hade som var väldigt ovanliga för en katt. Så vi var tvungna att ta bort honom. Jag sa till och med att vi måste ta bort honom för att han lider så otroligt mycket. Och jag har haft katt i... Ja, man hypotriosor är lätt att få anorexi. Mm. Hörru du! Han har öppnat. Man går ner så jag vet inte vad stänger. Du får stänga. Stäng dörren, Amanda. Hörru du, gå inte därifrån. Ja, hörru du! Nope. Och så svarar du också. Diskussion. Hur ligger du katt? Okej, så då. Vi hade ju 2 tjejkatter. Men tyst nu. Vi hade 2 tjejkatter innan. Men de var vi också tvungna att ta bort för de blev också gamla. Så vi har haft 3 katter totalt. Men när vi var tvungna att ta bort Findus så fick jag vänta i 12 veckor innan vi var tvungna att köpa en till kissekatt. Mammas kollega hade en Maine Coon. Men det blev inte en renrasig Maine Coon utan det blev en halvrasig. Så det är en blandning mellan en Maine Coon och en bondkatt. Och han heter Sotis. För jag vill inte ha någon som Findus eftersom att då får jag bara tillbaka blicka på min gamla kissekatt. Så att då döpte jag om honom Sotis och hon som hade kullen började direkt med att kalla honom för Sotis för att han skulle komma in med att det är mitt namn. Det är, jag heter så. Så hon gjorde det sen han var jätteliten. Och jag har fått jättemycket bilder från när han är jätteliten till han är typ nu liksom. Så han är väldigt pratglad, min lilla kissekatt. Han pratar väldigt mycket. Han kan helt plötsligt vara jättetyst och inte prata alls. Och sen är han är otroligt pratglad. Vad sjuttsingen gjorde han nu? Han är... svarade så antagligen gjort han något dumt. Nej. Men älskling, du stör mig otroligt mycket. Vad fan jag gjort? Du sparkar i saker, så sluta med det. Hej Ida, läget? Hur mår du idag? Hur har din dag varit? Vad gör du just nu? Läget med oss är bra. Sophie mår sisådär, men annars mår hon bra. Hon har varit med veckaklocka idag. Yes. Jag har två hästar. Nu du! Jag har 2 stycken. Snäcken och Sophie.
Men deras smeknamn är Knäppis och Djävulen. Eller Råttan. God. Vad är det för ras förresten? Jag har tydligen gjort henne här också. Kors i taket. Vad är du? Du är där. Jag samlar fortfarande in djur. Jag har de här sega djuren idag. Ja, det är de sega djuren. Nu du. Ja, men de är lättare att ta en och en för att de ska man valla extremt. Nej, men jag ska ju inte. Hallå. Bara kossor i stort sett. Ja, men vad roligt då. Ja, eller hur? Nu byter jag in poletterna här så att jag har poletter. Ja, jag kan säga att jag har en hel del poletter. Jag sitter fast i en blomkruka. Jag har blivit förkyld igen. Nej, men alltså hallå. Först var du förkyld, sen var du inte förkyld. Hur ska du ha det, Ida? Åh, herregud, stackars liten. Åh nej, jag tror att jag kommer att... Ja, precis. Jag kommer gå upp mot... vad heter det? Där hade vi 81. Tydligen kan man bara ha 999 på vårpoletterna. Så nu måste jag dela ut... mina vårpoletter igen. Så det är det jag sitter och gör just nu. Så, 88. Så får jag börja med en ny liten kur. Wow. 93, 94, 95. 96, 97, 98, 99. Så. Alltså det som är grejen, varför jag har så många vårpoletter är för att jag samlade vårpoletter förra året och hade över 600 vårpoletter. Så jag kunde ju dela in liksom när polettbutiken kom så kunde jag liksom köpa det jag ville ha. Sen har jag liksom haft samling hela tiden. Det är det som är så otroligt skönt. Fast det... Det heter väl huskatt idag. Zoe är en omplacerad katt. Och snäckan är väl 14 i år. Och hennes mamma kom från en kattsamlare. Oh. Oj. Ja. Nej, Sotis här kommer ifrån en kull. Så det är lugnt liksom. Men han har en brorsa. Som heter Hasse, eller han kallas för han heter Hans, som kallas för Hasse. Han lägger sina leksaker i vattnet. Så han lägger alltså alla sina leksaker i vattnet. Sotis så här, han gör sin kattdans så han liksom skrapar lite med framtassarna innan han dricker. Och ibland så knarkar han vatten också. Så det är lite roligt. Oh my god! Hailey Nightstorm! Hej! Välkommen! Hur mår du idag? Hur har din dag varit? Oh, alltså jag har ett sår, eller om det är var, jag vet inte. Men det är smutsigt i alla fall. På mitt ena vänstra öra vid öronsnibben där jag har haft örhängen en gång i tiden. Men de har ju liksom gått, liksom snittat mitt öra då jag har, jag är här. Can you English? Nej. Jag kan ingen engelska. Jag kan inte ens prata engelska. Så nej. Det kommer inte på frågan. Jag kan ingen engelska så att, nej. Så tyvärr. Vad är du? Sabines tävling först. Ja, ah, jag står här vid hon här. Men jag kan göra den dagliga. Där man gör, kör solo så kan jag vänta på dig tills du kommer. Mm. Ja, jag ska dit. Ah, ja, det är den där vanliga igen. Jag hade den i natt. Sotan, vad du pratar mycket idag. Har du inte fått prata någonting idag överhuvudtaget, gubben?
Nä. Pratmoster deluxe. Ah, fryslagg deluxe. Hallå? Nej, på min kanal är det väldigt mycket svenska. Jag pratar på under min stream. Men sen kan jag göra engelska videos när jag typ... Ja, man måste hitta någonting som jag inte ska vara i spelet. Då kan jag göra det. Eller när jag gör mina Katrins minnen eller Tokens resor så brukar jag köra dem på engelska. Så är det. Men annars kör jag inte mina... Alltså jag kan lite ord på engelska men jag kan ju inte mycket ord på engelska. Så att, nej. Det blir mycket svenska för mig. Flak, flak. Tack Mia! Du är en ängel. Thank you. Sluta blixt. Thank you. Nej, Mia hon... Mia skrev på engelska till personen som ville att jag skulle prata engelska. Så det var lite gullig hon. Thank you darling. Så ja. Nej, svårare än så är det inte. Hur går det för dig? Går det bra med den? Jag tror att de har blivit flera gånger, för jag är så trött på de här blixtrarna. Alltså man måste komma så fort de liksom har typ... vad heter luckrat upp sig, alltså blivit större, så ska man in emellan. För att då hamnar man, alltså hamnar man i en blixt så blir man inte nerputtad utav blixten. För de kan ju skjuta en liksom hur långt bort som helst. Ja, det är så är det. Men... Åh, man ska bli så långt bort puttad. Ja. Nej, inte nu igen. Njau. Och så har man liksom inte en snabb häst här, så måste man bara hej, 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 hej. Nej, jag skiter i den här dumma tävlingen. Alltså, jag är så trött på den. Ja. Ursäkta att jag säger så, men alltså, jag är så less. Ja, men det är, vissa tycker inte om vissa tävlingar och det är lugnt. Det är samma sak med dressyren för mig. Jag tycker inte om dressyren, till exempel, så jag använder inte ens dressyren. För jag tycker inte att det är någon mening med dressyren. För att man får 500 XP, ja, det kanske är roligt och det är väl bra. Men man får inga vårpoletter och då tycker inte jag att det är så mening med att använda just dressyren. Eftersom att man får inga vårpoletter. Och det är där att jag inte kör dressyren. För jag tycker ett, jag tycker inte om den. Två, man måste lära sig den hela tiden. Så nu är den ju permanent med den här looping. Så att nu kan man ju göra det hur många gånger som helst utan problem. Och därav att, ja men då kan jag ju köra den då. Just nu tycker jag, nej, jag vill ha mina vårpoletter. Och får jag inte vårpoletter då tycker jag inte att jag behöver göra den liksom. Men det är mitt perspektiv. Alla är vi olika, vi är ju inte lika överhuvudtaget. Utan alla är ju olika. Det är samma sak med den här videon som jag gjorde med vilka hästraser jag tycker minst om. De som jag tycker är minst om kanske folk älskar och tycker jättemycket om. Men det är min åsikt och jag vill liksom få ha den åsikten utan att folk ska bli irriterade och arga på mig. Det är liksom, alla är vi olika. Så ja. Och varför Aspen inte tycker om den? Ja, då får hon tycka det. Men folk ska liksom inte hacka på henne bara för att de tycker att den är, hon inte tycker om den. Alla är olika. Alla tycker inte likadant. Det hade varit jättetråkigt om alla hade tyckt likadant liksom. Ja men jag tycker om den hästen. Ja men då tycker jag också om den hästen. Eller jag tycker om den här outfiten. Ja men jag tycker också om den outfiten. Alltså det hade inte blivit jätteroligt i längden tror jag. Jag gillar Sabinas tävling de dagar där inte ändrar blixtarna för att det gör tävlingen så mycket drygare. Jag har ordnat bilen i en annan sak. Mm. Då kan jag bara rida runt dem och med de här blixtarna rör sig för fort. Ja, gud ja. Min bästa vän pratar mest engelska fast lär mig lite kroatiska också. Plus att jag läser mycket på engelska, så det var så lite så. Ja, tack. Ja, så jag kan vissa ord. I know, jag vet.
Och sen lite andra ord, det är typ det jag kan. Men jag kan ju liksom inte prata flytande engelska. Och jag har aldrig kunnat göra det heller. Så där är att jag pratar små, korta och vet på ungefär vad folk säger. Men han här bredvid mig, han kan ju väldigt mycket engelska. Som att han tittar på YouTube på engelska, han spelar på engelska. Så han kan allt på engelska typ. Sådär. Jag kan väl engelska jag med, men det är en sak när man hör på engelska och läser engelska. Sen när man ska väl prata det sen, då blir det lite... Det blir lite så här sekt i början för när man inte gör det hela tiden. Mm. Ja, jag har tydligen fått väldigt mycket... Jag har fått lite potatis här på den här röda snöre stig. Inte många, jag vill ha mer. Jag har fått typ 3 stycken som jag ska prata med Mika om. Med Månriket. Sen är det även det här med... mystiskt meddelande har jag fått 2 stycken. Hemliga meddelanden har jag också fått 2 stycken av. Vad är du någonstans? Jag är på väg till Röda Snöre Stig. Ja, jag är på väg till Fort Pinta, ja. Aha, vad ska du göra där? Det är ju kämp. Men, jaha. Nå, jag får ringa hem och åka till Fort Pinta. Ja, du hinner gott och väl. Det är 8 minuter kvar. Linda står fortfarande kvar i vårt hemstall. Nej, jag fick inte åka med transporten, hallå. Så ja. Snart halv 8. Jag får röda snöstig blir det sista vi gör i så fall. Ja, jag tänkte mig det. Jag tänkte mig att vi skulle avsluta med röda snöret stiger idag alltså. Ja, just det, jag har gjort den tävlingen. Just det, man ska gå ut också. Ja, det är med. Den här är ju lite läskig. Den här står vid ponnykämpet också. Hon är liksom utan ben. Hon har händer, men hon har inget ansikte. Det är liksom, what the fuck? Hon är ju ap-läbbig. Alltså, titta på det här. Hon har liksom inget huvud. Det är liksom bara, hallå? Men det är liksom en sån här. Man ska kunna byta hårstylist. Alltså, man ska byta hår. Alltså, manen på hästen. Ska man kunna göra. Precis. Så det är lite roligt. Men hon är liksom... Det finns ingenting där. Lite lätt läbbigt är det. Jäklar vad poletta jag fick. 227 har jag nu. Oj. Ja, jag hade nog 76 när jag loggade in i alla fall. Mhm. Jag har ju lite mer, det har jag ju. Men jag måste ju kolla vad det är. Är det någonting vi har glömt eller var det där allt? Jag ska in där och jag ska in på nyhetsbladet. Jag måste kolla om det är någonting annat vi skulle ha. Rätta dressyren, städa upp, återvinna min Bonnie, exklusiva mästare. Missa inte fantastiska förvarianter som är 24. Den kom slut. Ja, holländska varmblodet och glipizzanhästen försvinner under onsdag uppdatering 24 april. Rapportera spelare, ja men det är allting. Det är ingenting annat. Med. Du hittar Big Bon och hennes häst på festivalområdet Målen. För att komma igång måste du ha slut för introduktionsuppdraget med Tän. Ja, men det är ju bra det i alla fall. Ja, nej, det var ingenting annat. Nu måste jag gå. Ni får ha en fortsatt trevlig kväll. Detsamma, Mia. Vi hörs och syns. Den sparas alltid i efterhand så ni kan alltid titta på streamen efter. Om ni vill det. Går alltid att se i efterhand. Mm.
verkligen. Jag ska bara skriva här. Så, jag ska alldeles strax anmäla mig. Jag glömde ju helt bort att skriva på Instagram att vi hade stream. Jaha. Så jag bara lalala. Men jag skrev nu bara, vill ni komma in och säga hej så får ni göra det nu för att vi ska ju strax avsluta streamen liksom. Igen. Va? Det var som att du la på samtalet och sen så kom tillbaka igen. Ja, jag hörde det också för att jag fick dig som låta jättelågt. Det var konstigt. Det var askonstigt. Nej, jag hann! Ja då, du hinner. Vi ska bara köra röda snöret stig och sen är vi klara för idag. För att nu har vi streamat i... Ja, 72 minuter. Vi har streamat i snart 2 timmar tror jag. Det räcker ganska lagom, tror jag. Jag måste refresha sidan, ser jag. Ja, 72 minuter har vi streamat. 72 minuter, det är väl en timme. Det är väl när man kommer upp i typ 100 någonting man har streamat i. 2 timmar. Ja, 120 minuter så har vi gjort i 2 timmar. Mm. Men alltså det är liksom... Vi har gjort 1 timme och 12 minuter. Gud, alltså kan det där. Jag bara... Det är 60 plus, så det är 70. Ja, jo, för sig. Så ja, nej, vi ska bara köra... Oj, rädda snöret stig, sen ska vi avsluta. Så det blir lite kväll också. Ja. Varför vi kör så sent är ju för att de kan göra justeringar efter en onsdagsuppdatering, att det är så att det har blivit något fel så där. Då brukar de vilja justera servrarna också. Och sen behöver ni absolut inte vara oroliga. Alltså varenda gång när klockan slår typ 11 någonting på kvällen så stängs Airstar ner. Det har de gjort nu i snart en vecka. Troligtvis har det att göra med att de startar om servern. För att själva generatorn blir för varm. För att det är så många som spelar runt 11 på kvällen. Det är bara Airstar som gör det också. Det är bara Airstar som har blivit röd. Men den brukar vara... Alltså, i förrgår då stängde den ner vid typ 10:45 någonting. Och den var redan online liksom typ en halvtimme efter. Så ibland tar en timme, ibland tar en halvtimme. Jag vet inte om det är för att de startar om servrarna automatiska eller om de liksom att generatorn som håller i servern blir för varm. För det är så många inne. Okej, jag tror inte att de håller på med bugfixar vid den tiden. För då är det nog mest att det rebootar för att servern orkar inte. Precis. Det är för mycket... Det är för belastat här. Ja, men precis. Att det är för mycket liksom. Ja, så de borde stänga igen den för att det funkar så länge. Om det ska hålla på att stängas ner efter en dygn. Ja, alltså de borde ju verkligen stänga servern nu för att det är liksom... Yes, det gjorde du... vad står det? Violetta. Ja. Vad du som åt middag? Oh, vad åt du för gottis? Mm. Vad åt du för gott? Vad åt du för gott? Vi har korv och kött kvar. Korv med bröd. Ja, det är väl typ standarden. Det är typ standarden att äta. Enkelt och snabbt.
och välkommen alla nya till kanalen. Jag hoppas på att ni ska trivas här. Nu ska vi se vilken grupp vi har i denna gång då. Jag har ingen aning var jag hamnar nu. Jag var i grupp 3 innan. Grupp 3 igen. Grupp 3 igen. Jag lär väl landa i grupp 2 eller grupp 1. Skjut mig. Jag vill inte landa i grupp 1 alltså. Ja. Men det är för att jag gillar version 5. Alltså det har inte ens syns att jag liksom har ens liksom gått upp lite i level här i level 25. Jag är liksom på 60 utav 15 000. Jag har inte ens fått någon lila grej än. Det är lite roligt. Ja. Yeah. Gör inte den här tävlingen till en sån här att läkar. Alltså den här jag höll på att säga glidmedlet. Ursäkta. Vad säger du i liven? Vad var det här glidet? Vi får blurra det här nu. Pjip. Åh gud. Ja men det är ju liksom halt. Men det blir liksom inte halt för mig för att jag har en gamling liksom. Det är som att den har broddar på sig. Ja. Asroligt. Jag undrar om det bara är hästvarianterna som kommer nästa vecka och inte är någonting annat. För det blir ju väldigt roligt om det är... För veckor, det är inte som att det står. Nej, det står, men det där är liksom, det är bara en hint som de gör. Att det liksom, men det här kommer den här veckan. Det brukar bara vara liksom en hint. Så där, då var man i mål. Så, jag fick inga vårpoletter där inte. För jag hade redan tagit den här ikväll. Eller natt. Okej. Mot röda snöret stig nu då. Sen när jag är klar med den här strömmen då ska jag fixa med mitt öra för att jag har någonting där som kliar. Jag måste sätta min laddare i laddningen. Min häst fick en tvärstopp. Oj. Så. Ja, min häst fick en tvärstopp. Mitt i allt. Men jag måste sätta min mobil på laddning. Eller mobil, vad säger jag? Min dator på laddning. För att jag har 17% batteri. Ja, det blir inget bra. Nu ska vi till röda snöret stig. Precis det jag skulle till när jag bara, nej men nu ska vi ha det här. Man bara, okej. Så. Hej, välkommen till röda snöret stig. Är du redo att följa röda snöret stig? Kom ihåg att du behöver påbörja stigen från tavlan där borta för att få det röda snöret. Ja, jag vet. Ja, tack. Jag tänkte precis liksom bara, hallå?
Aj. Jag sitter fast. Ja, tack. Men hallå. Sluta med det där. Det där är jätteirriterande. Du. Vad kommer vi få? Jag kommer inte få någonting. Nej. Men jag har alltid genat här när jag alltid får någonting. Genat? Ja, jag genar. Idag genar jag. Åh, här stod Solero. Solario. Jag vet inte vad det var. Solaris. Solari. Men jag vet liksom inte om man behöver springa igenom eller om man behöver gå långsamt. Att de är fårflock. Nej, inte för mig. Har du dött? Nej, men jag har kort galopp. Det borde ju räcka. Mhm. Gör jag för snabbt, då kanske det inte kommer något. Ja, men precis. Här har jag en blomma. Är den spelare? Det kom en bil. Jag kommer en Solaris. Det är Solaris. Kan du bestämma vad du ska heta? Eller hur? Man vet inte när, vad just den ska heta heller. Nej, men det finns ju något som heter Solaris med. Jag trodde det var han ju. Ja. Jag har ingen aning. Där var det ett flygplan. Jag undrar om det är någon som sitter i det där flygplanet. Jag trodde det var någonting som landade, men det var tydligen bara en blomma. Men hallå, jag vill gärna ta det blomma. Man kanske inte får någonting den här gången. Alltså det är väldigt sällan man får saker i Röda Snöstig. Det är väldigt sällan. Alltså ibland måste man göra den typ 100 gånger för att ens få någonting. Det är lite lätt irriterande. Det är väldigt irriterande. Hela friden. Ja, där kommer en buss. Här har vi... Stör inte djuren på den här stigen. Det har varit här först och kommer att stanna här året runt. Kommer en fårflock igen. Men hallå, jag sitter fast. Nej, jag fick inte så mycket saker. Jag har inte fått någonting än. Det var ju här du låg. Fast typ lite mera till det där trädet där. Gud. Här står det... Nej, här sitter Idris. Och filosoferar. På en sten. Nej. Idag verkar det som att det inte blev något... någonting. Alltså man får, ibland får man ingenting och ibland får man hur mycket saker som helst. Ja. Men nej, idag blev det ingenting. Verkligen ingenting. Så, nej. Har du förresten kvar den här 500 XP-tävlingen? På kartan? Ja. Ja, då har den fortfarande inte försvunnit. Jag tror det i alla fall. Tycker du om stigen? Ja, det gjorde jag. Eller jag är osäker nu när du säger det. Jag har inte tänkt på det. Det är så mycket tävlingar på ett sätt som är ihopknäckt.
Nej, men ska vi åka dit? Ska vi åka dit och kolla? Annars kan vi avsluta där. Mm. Jag gjorde den i natt för att jag visste inte om den skulle vara. Hur är läget, Hila? Har du kul på att rädda snöre stig? Om du vill tillbaka till området vid målandet och vill och vila en stund, så säg bara till. Ja, jag vill gärna vila en stund. Och så står det på pinta. Inte personen här. Nähä. Men jag vet inte. Jag fick i alla fall min grej, men ja. Välkommen tillbaka, Hila. Jag ringer väl hem då? Ja, vi ska ju ändå ner och till ridhuset. Jag tänker inte springa till ridhuset ifrån målan. Det tänker jag inte göra. För då lär jag få sitta ett väldigt bra tag. Mm. Om jag ska liksom sitta och kolla det där liksom. Nej. För jag vet att jag gjorde den i natt för att jag visste inte om den skulle försvinna. För den, jag vet inte hur länge den har varit här. Den har varit mer än 6 veckor. För den skulle bara vara här i 6 veckor. Ingen aning. Jag måste kolla det. Är den borta? Why? Det är ju något. Men... den är inte borta. Kors. Vill du göra den? Ja, jag vill. Du gör den och så kan vi sen avsluta. Jag tänker mig att vi avslutar. Jag ska hoppa upp på taket och avsluta där. Jag la en fin vi. Jag kommer ihåg när man inte kunde hoppa upp på alltså taket så lätt. Utan man var tvungen att liksom verkligen ta i för att kunna hoppa upp. Mm. Men jag tänker mig att vi avslutar, för då får vi lite det här fina, ja men utsikten typ. Mm. Så att jag är ovanför dig just nu. Mm. Men sotan! Jag förstår inte varför man ska lämna det tomt här nere också. De kan väl ha lite fler hästar här? Eller kommer det bli en grej att man inte har hästar här längre till försäljning? Eller? Kommer du ihåg när haflingarna stod det? Eller fasofinerna? Ja. Eller minus. Kanske det var. Eller hur? Ja, visst var det så. Det var ju väldigt liksom... Men... det känns som att allting är på väg att bli att det blir att öppna någonting, klicka på en knapp så handlar det på en global butikslista och sen ska du bara klicka på en häst. Inte samma sak. Mm, nej men det är inte så. I'm sorry för att min kissekatt har varit för att jobba idag, men han har ju sina dagar telefon hela tiden. Men ja, nej men vi tänker att vi ska avsluta här. Onsdags uppdatering var inte så jättelång idag, men... det får gå nästa gång helt enkelt, men jag hoppas på att ni får en fantastisk och fin och härlig onsdag, så hörs vi kanske imorgon med en ny video, jag vet inte, jag måste kolla lite sånt. Och tusen tack att du var med Aspen och var med under liven, så hörs vi och syns helt enkelt i nästa. Ja. Ja. Ha det så bra så länge, hej då! Hej då! Bye bye! Yeah. Jag svevar nu då. Där, bye. Bye.